Hej Marilus, varför är du medlem i Latinamerikagrupperna? Jag är medlem i Latinamerikagrupperna för att jag för det första för att det är en systemkritisk organisation och sen för att jag tycker att just miljö- och klimatfrågan är en av de viktigaste frågorna som vi har att arbeta med, både globalt och lokalt. Och finnas med i det sammanhanget som Latinamerikagrupperna utgör, det är väldigt positivt och väldigt engagerande och viktigt.